Kom så gå till höger här. Ser du dem? Speciellt. Ja. Lycka till du. Ja, Grattis Jessica! Grattis! Ska vi backa lite? Kom vi in. Jag trampar ner alla buskar här. Oj. Ja. Oh, yeah. Jag fick gå runt jävligt länge. Vrid hit skylten. Turn du skylt över. Vänta med skylten. Ja, jag har inga påser här. Jo, påsen. Nej, var naturliga. Håll stilla skylten. Vrid den så den kommer hit. Ta kort på mig och Jessa. Ja, mamma trampar ner buskaget. Det blir dyrt för kommunen det här. En till. En till. Kolla mot kameran, mamma. Titta hit. Mamma. Ja, det här blev bra. Det blir bra. Känns det Jessica? Gråter du? Jag har gråtit. Har du gråtit? Glädje eller sorg? Vemod. Vemod. Sorg med, blandat med vemod. Ja, men de försvinner ju inte från jordens yta. Dig, pappa Jessica. Ja. Nu vill jag ta på dig och Josef och pappa. Jag filmar när de fotar. Vart ska du? Ska inte du till vagnen? Jo. Wagon trail. Hysteriskt flin. Jag kör nu med min blogg. Sunes blogg. Ja. Nu, kom igen. Nej men ta bort den där. Jag har inget. Jag filmar allt som händer. Filmar du mig? Ja. Ja, tack. Tack så mycket.